Ja men goddag, och jag är tillbaka med ännu en live commentary. Och ja, idag är lite Team Defender. Eller Defender, han som har flaggan. Skydda han med allt du har. Ge ditt hjärta för honom, allt det där skiten. Ja, lite MV3 live nummer 4. Tillbaka till MV3 Modern Warfare 3, nej men det är nice, det är nice. Team Defender har jag inte kört på otroligt länge, så det ska bli extremt kul faktiskt. Och jag vet inte riktigt vad jag ska spela med dock. P90 nu, okej, skitsamma. P90 ändå, även fast inte är bästa vapenvalet direkt på den här banan. Men vi får se vad jag kan göra för damage med ändå liksom, vi får se. Ska vi se om det finns några. Jaha, okej, de stannar här i början. Det är smart att förstöra allting. Vem har flaggan först? Let's go, let's go. Ta den där, nej, den bitch. Nähä. Det är bra teamet, du träffar ett av 100 skott. Nej, men, ni ska täcka mig. Har ni glömt bort det eller? Ni ska skydda er, ni ska offra. Jag ska inte behöva offra mig för flaggan. Ni ska göra det, okej? Okay? Det är där hela modet går ut på. Tror ni var mina. Woo, det är triple kill. Nej. Kom igen, måste han stå där med bazookan. Okej, det är lugnt, nu kommer flaggan vara där hela matchen så. Ta ner den, nej den. Nej, skitsamma. Jag får gå runt alla. Vi måste, kom igen, vi måste ta igen det här teammates. Måste ha flaggan. Okej, så om det är någon snubbe här bak. Någon lär gömma sig här. Ja, det är klart. Här har vi en guldspelare. Private X Ryan, eller Camper X Ryan borde vi kalla honom för. Det tror jag är ett bättre namn, han borde byta gametag enligt mig i alla fall. Se om vi kan ta naden på dig där. Woo, bitch! Okej, jag har en till mig, så det är lugnt, täck mig. Men kom igen, varför då får de spåna? Det där är inte ens rättvis spån, kom igen. Okej, hitmarks, det är lugnt, vi måste ha den. Jag har den, jag har den. Okej. Okay. Det är bra teammates. Ni kan inte ens skydda mig en sekund. Jag ber om en sak. Gör ni det? Nej, det gör ni inte. Titta, nu dog jag igen. Och det här är hektiskt. Men vi ska bara försöka vinna den här. Det är inte liksom så mycket om stats just nu. Utan vi ska vinna skiten. Vi ska ta hem segern. Vi ska bli the victory. Kom igen, det är lugnt, jag skyddar, jag skyddar. Nej. 12-8, nej det går inte så jättebra men. Okej, det är lugnt, jag kommer till mate, jag kommer. Aha. Jag försökte, tro mig. Här är ni, kom igen. Nej. Försvar mig, nej jag går bara runt här, jag flankar om det är lugnt. Ni går där och sen går vi här, det är perfekt plan tycker jag. Shit, gör mer, gör mer. Kom igen, visa det bakom bilen. Oho, shit. Ja. Det är lugnt, vi får bara stå och kampa hela. Ta den här naden då, se vad du kan göra mot den va. Hitmark, inte bra. Shit. Tjena, kan ju komma här. Var beredd, teamet. Var beredd. De kommer här. Nej! De kommer! Spring! Alltså, de borde fly när de har det här läget. Jag menar, jag skulle ha flytt. Jag skulle ha tagit min packning och packat ner lite smörgåsar och vatten och bara dra, liksom. Det skulle jag ha gjort. Det är mycket smartare. Och det här är kaos, va? Det här är inte bra. Men, vi ska försöka vinna. Det är det som är poängen. Inga stats. Utan nu skyddar jag bara flaggan som en riktig hök. Över en mus på, från 2 kilometers håll. Och försöker käka den liksom. Jag måste ha full kontroll mot den. Och liksom ta den, äta upp den, skydda den medan jag äter den. Ni förstår, det är liksom djurinstinkter vi kör på just nu. Nej. Ta den där också. Hehe, vad händer nu då? Det är lugnt, jag går fram en bit. Ohoho, det är P90! Så var det good. Men gå in då, kom igen. Bra teammate. Kolla höger nu, jag går, kolla vänster. Nej.
Nej, de borde ha dött. Okej, det är lugnt, det är lugnt. Det är bra, han chillar galet där. Det blir nog... Det blir nog fan en win. Åh, shit! Airstrike! 2015, det här är ju fantastiskt dåligt. Men, vi ska vinna. Okej, de lär ju... Okej, de kommer kanske där. Hitmark. Då vet vi. Jag är beredd. Woo! Nej. Kom igen. Jag möter er. Jag utmanar er. Hehehe, bitches. Nej, de har flaggan. Inte bra. Inte bra alls, va? Kom igen. Nej. Ja. Okej, teammates, vi måste ta den igen. Det är viktigt. Kom igen. Mosa på den. Vad var det jag sa om hökar nyss? Woo! Jag kan inte ta mig, bitch. Okej, jag har den, det är lugnt. Hon kan komma bakom oss, teammate. Hon kan komma bakom oss, kolla bakom. Okej, den här får vi, den här vinen har vi. För fan vad bra, teammate. Det är bra, bra kämpat. Sting är helt värdelös. Wow, ha! Vi fick den. Victorious. Det är skitnice. Det var enkel win där. Väldigt enkel win måste jag säga. Det är bra kämpat. Även vi hade de här hökpersonerna i vårt lag. De hade djurinstinkter. De tog den. Rådjuret. Ja, eller kaninen. Vad man nu vill säga. Jagade den. Tog den. Och hade den liksom. Det är perfekt. Det är bra. Det är bra. Nice. Även fast jag fick 27-16. Inte världens bästa stats. Men det handlar om att vinna. Och ja. Jag hoppas ni gillar helt enkelt. Så får ni ha det så bra. Så hörs vi i nästa live-kommentar. Eller nästa GTA-video. Nästa video. Vad det nu blir. I alla fall, vi hörs i morgon igen. Hej då.